Hej och välkommen tillbaka till 7 Days to Die. Igår och i natt har jag spenderat tid och bara samla material och uppgradera mina verktyg. Som ni ser längst ner på skärmen så är jag på grön. Så nu är det lite starkare och de gör mer skada. Jag är nu på väg tillbaka där jag gjorde min revansch, men jag är inte tillbaka för att stå här och beundra utsikten eller så, utan det är att jag upptäckte ju något gruvhål som jag tänkte jag skulle. Ser ni? Den där zombisen bara. Oops. Jag hör fotsteg. Ja. Den där zombisen vid vattnet, den liksom bara ploppar upp. Oj. Kanske ska ha något pil då. Det var inte den här zombisen, utan det var en annan som du kanske såg. Var tog den vägen? Det vet jag inte. Är den här vattenfylld? Ja, lite grann. Och det är inte här. Jag ska gå ner bredvid. Ah! Där! Jag undrar, jag upptäckte ju en som vi kan gå in i. Sen såg jag en som var ovanför vattnet. Som kan vara lite svårare och ta sig upp till, men det är ju inte omöjligt, det är det ju inte, men jag funderar om de sitter ihop. Ska bara se om det finns någon svamp här. Det här måste vara. Vi ser vad det är för någonting. Ja, ett sån här nitrit. Det kan ju vara mycket järn och sånt, men jag är mer intresserad av. Vi ser det är vatten här. Ibland kan det vara saker som är gömda i vatten. Så jag ska ta mig ett litet dopp. Om det nu går, det kanske är så grunt. Oh! Det var väldigt grunt. Oj. Nej. Det verkar inte vara någonting. Här har vi det berömda hålet. Det tog min revansch. Och alldeles bredvid. Nej! En till björn! Men vad är det här för. Vi måste döda björnen. Jag vet att jag har ju sagt att jag ska ju inte döda djur och så. Men de här är livsfarliga. Tur att jag har gjort min lilla platå här, för att här är jag säker. Förutom att jag skrämmer skiten ur mig själv med att den hoppar när jag går förbi här. Vad tog du vägen, Björn? För det är i det hålet vi ska gå in. Där är en öppning. Och sen om det är där. Om den liksom leder dit. Det kan ju vara någon kista där inne. Där är björnen. Vi måste bli av med den. Det jag är rädd för, det är att. Tänk om en sån där förvildad zombie också blir. Att laddas in i spelet. Att det här är någon speciell plätt de är. Men han är ju väldigt långt borta. Och man kan ju smyga förbi en björn. Det kan man visst göra. Men i och med att jag har tänkt att jag ska hacka lite här inne.
Han kommer ju att överfalla mig, så jag måste... Se, man ska sikta lite högre upp tydligen. Jag är inte säkert jag kan skjuta så långt. Om man sitter på huk som jag gör nu, då ska man få lite extra kraft. Nej, du. Jag är för långt bort. Jag är för långt bort. Nej men gud, alltså. Det hade jag inte förväntat mig. Björn, gå härifrån. Han, om jag sätter för såna här ramar, det slår han sönder direkt. Och jag har inte så mycket ved med mig, mycket trä med mig så att jag kan. Han är ju en bra bit iväg. Men när jag börjar hamra då. 137. Och igår då kom det två skockar med zombies förbi. Så det är mer levande, eller vad ska jag säga, med den här nya uppdateringen. Och det kom en på nattkröken här när det börjar bli morgon. Och då dog jag faktiskt, trots att jag var på taket, för att jag hade böjt mig ner och det var så här att de inte hade upptäckt mig. Men när jag står och tittar så blir jag dödad, för att då var det en sån där spindelzombie. Och ja, de är ju... De klättrar ju upp som jag visade på blodnatten, och jag hade ju inte säkrat... Nu ska vi se så jag inte går för långt. Det är här vi ska gå ner. Ser ni? Oj, oj, oj. Vad här vi döda förvildade zombien. Låter den där vara. Nej men, hon hoppar. Behöver svamp. Det är vatten där också. Ah. Det var mycket svamp. Kolla, en liten grotta. Det kan ju vara saker i vatten som sagt var, men jag hade ju förväntat mig... Åh! Men du, den här, han fortsätter. Så den kanske kommer ut där jag... Nej, men där är ju öppningen som jag såg. Men han fortsätter ju. Åh! Ja, men det här måste vi undersöka. Men hur ska jag... Får se, var är taket? Skulle haft mer ved. Och vad spännande. Åh, mer svamp. Jo, att jag hade inte säkra där jag har mitt hem med såna här ramar som hängde över. Nej, men sluta, gud, hon skrämmer ju. Oj, kommer jag ut in. Jag har tagit med mig facklor så att skulle ha tagit med mig mer ved. Det här är ju inte jättesäkert som sagt var.
Men det känns lite säkrare än att inte ha någonting alls. Ja, det här kan man ju ta ner. Det är ju nitrit, men det är ju inte det jag är ute efter. Ska vi se. Släckande. Svamp. Nej, för jag såg det här, förstår ni. Det var öppet så här. Häftigt, va? Det är nästan som man skulle vilja vara här om det inte var för att det är vatten. Man kan ju bygga uppe på vatten, det kan man visst göra, men om det kommer björnar här hela tiden, då blir man ju lite osäker. Nu är ju frågan. Tänk om det kommer någon zombie här. Eller någon björn. Hon fryser. Jag hittar, titta. Snickarbyxor. Det är också nytt för den här uppdateringen. Precis som cowboystövlarna. Och sätta på den här läderkappan och sen handskarna. Jaha, den där zombisen han hade svampfrön så vi kan. Ja. Vi dyker väl i. Om det nu. Oj. Det kanske är så grunt här så att. Verkar inte vara någonting på botten här. Ja, ja. Jag hoppas jag har så jag kan göra en eld. Nej, det är grunt. Försöker hålla mätan så jag inte drunknar. Vart leder den här grottan? Det här är riktigt spännande. Jag smyger mig fram här. Måste ha lite vatten, eller luft menar jag. Va? Åh herregud, jag trodde. Nej men vänta. Eller vänta, fick jag luft där? Vänta. Nej men du, jag är fortfarande under vatten. Oj, det är ju jättedjupt. Jag ser om jag kan göra någonting så jag kan stå. Oj, jag ser ju ingenting heller. Är det här man kan. Om jag sätter ner någonting här. Vadå panik? Hopp. Och det är alldeles mörkt. Sätter ut så jag ser vad jag kan hoppa upp och få. Ser ni, det är väldigt, väldigt djupt. Oj, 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 det här. Oj, jag har ju tagit skada. Kanske inte leder någonstans. Kanske slutar med att jag drunknar. Jag undrar, för det var ju väldigt. Ni ser, det är ju väldigt, väldigt liten lucka där. Och jag har så lite. Kan jag försöka gå uppe på istället? Nej, men det verkar ju vara stopp här. Nej.
Nej, det är det inte alls. Den går djupare neråt. Hur ska jag göra nu? Skynda, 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 skynda. Vart leder den här? Är det slut här? Nej. Den svänger. Nej, jag kommer drunkna. Fick lite luft. En liten lucka här. Men du! Här är det mycket. Det här är orangea, det är järn. Var är... Nej men titta vad långt! Det är en jättelång underjordisk grotta. Det vore ju bra om... Men den ledde ju ingenstans. Kan jag stå här? Det måste vara som en... Jag har vatten ovanför mig, men det är precis som det är en... Nu gör jag det här i mörkret, det är ju helt dumt. Ibland kan man ta bort vatten lite grann. Precis här är det som en vattenlucka. Tänkte jag skulle försöka och... Men vänta, jag har ju... Sån här. Oj. Kan inte sätta det. Tänkte jag kunde sätta det på väggen, men det går ju inte. Så han känner nog av att jag är under vattnet kanske. Fast sen... Får se om jag kan... Svårt då. Bygga i mörkret. Tänkte jag skulle sätta in där. Nej du, det här var... Oj, oj, oj. Det här var ju lite knövligt. Det är som en grop och sen är det... Ja, så sticker det där ut liksom. Men jag behöver ju ljus. Jag kan inte sätta det på det där. Och jag kan ju inte jobba i mörkret.
Så det är alltså en underjordisk grotta som går dit. Och egentligen är det ju ingenting. Det var ju inga. Det var ju ingen skatt här eller något annat. Det här andra grottor som finns, då är det ju större och då brukar det ju vara att det är som en liten gruva och det ligger oftast ett lik där och sen är det några kartonger och det kan vara en cementblandare eller arbetsbänk eller någonting. Ja. Jag kan ju inte hacka i mörkret. Men vad synd att jag inte kan. Om jag har bort den där. Oj. Den. Och sen sätter hela vägen upp. Kommer det att gå, tro? Man försöker sätta. Hamrar i mörkret. Här hör ni att det är metall. Ja, jag får hamra i mörkret. Här får man bra mycket med. Oj. Oj då, fick jag inte den där? Så, om jag sätter, försöker att. Jag sätter mig ner så, och försöker sätta. Nej. Jag hör någonting. Nej, nej. Det måste vara. Oops. Var vattnet. Och så ska jag ta mig ut härifrån. Visst, det finns ju ett sätt. Jag skulle kunna gräva mig uppåt. Men då förstör jag ju. Fast den är ju vattenfylld. Jag vet inte hur jag ska göra. Jag ser nu. Kan jag få upp? Ja! Där är lite lyse. Fast ni ser att det är lite vatten där. Om jag sätter. Men reser mig upp. Kan jag? Nej, det kan jag inte. Jag tänkte jag skulle sätta en. Men han visar ingen bild för en sån. Varför inte det? Jag fattar att det är vatten överallt. Jag har som en vattenlucka just här. Förresten, hur djupt är jag? Jag borde inte vara så djupt. Ska vi se här. Minus 36 meter. Jaha, jag var så pass.
Jag tror när man kommer ner till berggrunden att det är någonstans på 50. Eller nej, det kanske är mer. Ja, jag törs inte säga hur det är i det här spelet. Jag förstår. Här skulle man ju, om den här hade inte varit vattenfylld, då hade man ju kunnat gjort en bas. Den är redan utgrävd och så kan man gräva ut lite själv. Men jag undrar, i och med att det var en björn här, om jag ska gräva mig uppåt. Jag hör att det skriker. Men jag är ju oupptäckt. Men det menas att det är zombies utanför. Och det är ju det som är risken. Om jag nu gräver mig uppåt, att då väntar det fullt i zombies på mig för att de hör mig. Jag har en järnhacka som är ganska stark. Och sen har jag en som, ni ser det där svarta som blir, den är lite förbrukad. Om jag ska gräva mig uppåt, för då både gräver jag mig ut samtidigt som jag, ja, får järn och bly och kanske lite sånt där nitrit. Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Kan ju inte stanna här så jättelänge. Men jag kan inte sätta ner någonting här. Det är lite synd. Där kan jag sätta någonting. Oj. Det här är sand. Där har vi lite sten. Försöka sätta en till in under. Sen när det kommer vatten. Man ska. Ska kunna. Men det där, det vattnet. Titta, nu försvann det just där. Men jag kan inte. Ja, men vänta, det är ju någonting där. Så det är därför jag inte. Jaha, det var lite sand. Och sand och sten behöver man för att göra cement. Sen är det fullt i grejs där. Om jag sätter ner såna här. Då blir det mera vatten. Eller vad säger jag, mera. Titta, nu försvinner vattnet mer och mer här. Så jag kan få mig en liten. Ja, jag är glad att jag hittade en vattenficka här. Ska kolla igen. Här är jag. Vilket är bäst? Gå tillbaka och ha det här. Det var ju lite knöligt att komma in, men. Nej, jag tror jag ska gräva mig ut. Men det är ju så mycket. Men då å andra sidan, då skulle jag kunna komma tillbaka och gräva här. Ja, det är ju bättre. Sluta och slösa på det här andra. Nu är det bly. Där har vi sand. Ska se, hade jag en spade som var gul. Slösa på den först. Spara på hackan och gräva där det är mjukare. Men frågan är, har jag.
stege. Eller nej, jag har nog inte. Jag vet inte hur många stegar. Det är bättre jag spar trädet för att göra mera ramar. Så får jag hoppa upp på ramarna. Men. Jag trodde jag hade gjort en stjärna på den där. Men det hade jag ju. Oj. Kanske inte ska göra om all. Ja, då gör vi så. Jag har mera facklor med mig. Ja, men då gör jag så att jag hoppar upp här. Oj. Flygplanet, då är klockan 12. Åh, det är så svårt att låta bli när man hittar någonting. Och sand är ju en indikation på att man antingen hittar järn eller att man närmar sig. Ni ser, det är jord nu. Markytan. Ja, vi är mycket närmare marken än vad jag trodde. Jag fick gräs också. Så, nu når jag inga mer. Men då ska jag. Oj då. Nej, jag måste. Kanske gör det lite bredare. Hon slår i huvudet när hon ska hoppa upp. Jag gräver på idag. Jag står mitt i här då. Jaha. Här är det ju som det tar emot. Oj, vad det laggar. Det som är bra när man är under marken så här, det är ju att det är ganska tryggt att stå och hamra. Men som sagt, det kan vara otryggt när man ska gå upp. Jag ska göra några tunnlar och så och greja. Och då kommer jag få jättemycket sten och järn och bly. Och öppnar upp lite här. Men det verkar vara bly. Eller ser jag så dåligt? Nej, det gör jag inte. Det var så mycket bly. Visst, man behöver väl sånt också, men jag hade ju tänkt mig att man skulle ha. Ja, ah, där har vi lite järn. Bra järn. Löser jag på hackan här. Men jag tror att vi är ganska
nära marknivå. Jag kan nog använda spaden. Sen har jag ju stenyxan också. Lär få med mig lite järn och smälta ner mer. Jag får allting här. Här är vi kol. Fast det behöver jag ju inte stå i för sig här och slösa på. Bly, bly, bly. Och kol. Så konstiga färger här, så det är lite svårt att se. Det är ju hit vi ska. Så vi gräva mig uppåt. Man gör så här då. Jaha. Vad tog den vägen? Försvann han in i berget? Ja, där. Det var väl dumt. Tänkte vi skulle ha lite lyse. Ser ni, jag får med lite gräs. Om det inte är en bugg i spelet så... Ja, nu måste jag komma högre upp, jag når inte. Precis, jag hörde någonting. Gör det lite större så att jag... Hör, nu såg man nästan himlen. Fast det kan vara en glitch.
hittar jag sten. Nej, det var himlen! Så det var inte högre, eller djupare. Oupptäckt. Men det står att jag är på 31 meters djup. Ja. Just det där, så man inte ramlar ner. Ja. Det lät som... Jag tyckte nästan det lät som en hund. Får bygga något. Så jag kan hitta hit. Oj. Om jag nu skulle vilja hit. Jag ska ju ett märke här. Det är någonting som låter. Nu ska vi se, jag ska gå åt det här hållet. Det är väl inte björnen? Så jag... är alltså i ett väldigt björntätt område. Vi ska se, var släpptes... Det var så långt bort jämt. Det där är den där gamla fallskärmen, den där lådan. Eller är det en ny? Det var ett farligt ställe det där. Det var det hållet jag ska gå. Åh, titta! Hemljuva hem! Vet inte varför jag springer, men... Var det där ett fågelbo? Jag tänkte precis jag sprang förbi ett fågelbo. Behöver ju fjädrar. Ja. Nu vet jag inte vad det är. Där! Åh, jag skulle vilja hitta blåbär. Det är någonting jag behöver. Så jag kan göra blåbärspaj, för då kan någon... Då har vi en bra matkälla. Nej, visst är det. Så att här ska jag sätta ramar, precis som jag gjorde runt den där byggnaden. För annars så kommer ju de här spindelzombisarna upp och döda mig. Ja, och så har jag skördat och planterat igen. Ja, nej, jag ville bara visa min utforskning av det som jag trodde var en grotta med lite... Med någon kanske överraskning. Men visst, det var ju inte helt meningslöst. Det var det ju inte, men... Hoppas ni tyckte det var, var underhållande eller ja, roligt.
Så. Som vanligt, sköt om er. Och game on. Jingeling!